Håll in på kontot. Ifa vänster plus om nyper i kort fyra höger. Ifa vänster så öppna lite håll in. Till lite krön. Till smal fyra höger minus i vägdelen. Ben in. 70. En rätt på fem. Mitt på lite krön i kort sex vänster. I fyra höger håll in. Korsen vänster 20, korsen vänster plus. Jag missar här. Korsen vänster 20, korsen vänster plus. Jag missar här.